kanske är hit. Ja, men det är väl landslag. Du kanske har med den hit. Ja, men alltså jag ser inte fixa bort den. Ja, jo. Vad vill du ha den? Ja, jag kan få den. Om du tar något bättre får du förena och stå här. Alla står här. Bra Anton! Är den plan? Ja, det är uppen. Känn på den här. Vad har du i? Min mat. Det är bastant alltså. Har du sett det? Ja, jag såg en bild på mig. En riktigt bra bild på mig. Ja, det är avsnittet med flytet. Som sagt, det är ju Google Translate, så meningsuppbyggnad är ju inte klockren alltid. Jag tänker att det är där som man... Målvakten inte befittning av bollen, försöker nå bollen, kan man tackla som vilken annan spel som helst. Jag kan säga, det är inte en målvakt. En målvakt som inte står i mål är inte, alltså... Men det kan på... Ja. Ja. Måla sådana saker. Det där är väldigt bra. Förvånade att hoppa med den. Ja. Den är väl bra? Ja. Ista Sjöse kör... Folktumlan. Det är så rolig bild egentligen, för att det händer så mycket random grejer. Vi kör folktumlan. Arvid brukar passa. Så jag skjuter och passar en gång, liksom. Gjorde du mål? Jag vet inte. Aron, gjorde du mål? Va? Gjorde du mål? Jag gjorde mål. Bra. Ja, 2-1. Vem hejar du på? Ja, bra. Annars får vi inte plats hem. Gå vår höger! Ja, fan vad bra. Skjuter bra. Alltså. Ja. Sebb eller vad är det? Nej, tack. Jag får inte det i alla fall. Oj. Eller jag kan kolla då. Oj. Dolia! Nej, men jag kan ta det. Sjukt då. Timing? Ja. Ja,
parade nu. Jag har spelat ett sen. Jo, då kan man med. Jag har inte mina korvar. Du har dragit kort alla. Jag kan vara sämre. Jag vet inte att det är sant. Hela kuppsen. En jävla kuppsen. Det är nummer 5 på hjärtat. Han är väl lika gammal som mig. Nej, Seb tog ju fan där. Nej. Seb tog ju där. Där står Seb. Nej. Nej. Gör inte. Är det där Seb? Ja, det måste alltså. Ja, det är det. Jag tror att jag får. Jag tror att du får SM. Va? Jag tror att du får SM då. Ja, vi måste. Ja. Så han är som mig på SM. Han glider bara in och skjuter. Det var ju det jag gjorde på SM. Nej, det är du. Nej, det blir... Nej. Fasta, nu blir det i mitten och fattar. Varför gjorde du inte mitten? Vad menar du? I finalen gjorde du inte det. Gjorde du inte det? Och inte i... I personen som helst. Det var inte personen som helst. Ja, jag gjorde 5 mål för det. I vår match. Då gjorde jag 5 mål för det. Och då har jag 6. Nu! Va? Nu! Jag gjorde 5 av 6 våra 6 mål. Hur många mål gjorde du? 7. Det var 7-6. Ah, vi tappade, alltså. Ja just det, ni chokade ju satan på kontringar också. Ni så tog ju bollen på toppen och jag tyckte fan lite kontringar. Det är roligt att höra det i tema stål. Det var åldern till att kappa den. Men ta till det här. Vi ligger nu i det är andra matchen. Men det startar här i tid. Vi går igång med nästa match i tid. Då ligger vi ändå på första tre. Ja. Jaha, är det bra? Ja. Jag är lite kraftig. Och jag kommer inte spela där. Jag ska gå och handla mat. Där, va?
annan så att man inte börjar låta opassande. Nu sa du ju att det där kameran hörde. Ah, ja, men jag lät inte opassande. Du får kommentera matchen. Ja. Björn lägger ett dåligt pass. Seb låt bättre pass. Julia låt ännu bättre pass. Vi har en domare där. Det var inte mål. Ja. Han är ju inte yng. Nej, men han är ny. Ja. Han är duktig. Och han gör det jävligt bra för... En dribbling. Ja, ja, en dribbling. Vem var det? Ja, för ni, ditt jobb gick i konken, va? Ja. Det sög. Men jag har fått två nya. Ett på Ica och ett på en restaurang. Och två restauranger har ringt och frågat om jag vill jobba där. Jag ska på intervjuer och kolla. Julia, gå Julia, till Björn. Och till Lea. Bra Björn. Det här vinner faktiskt Skellefteå, tror jag. Ja, Skellefteå vinner den här gruppen. 6-1 står det. Men är det här C eller D? Skellefteå vinner den här gruppen. Nej, vars är Rostock på Norge? Rostock är den här. Ja. Och vad heter det? KG är den här. Så det är liksom... Just. Men KG har bara två KG-spelare och resten är lånade. Så det beror helt på vilka de lånar. Ja. Ska man fråga om de vill ha en extra spelare? Nej, men de har det löser på något sätt, tror jag. Jag erbjöd mig också. Oh, men de... Inte farligt. Nej. Det är Seb. Bra Seb. Säker. Nick. Obstruktion! Obstruktion! Ja, jag vet. Det är jag som har gått och sprita. Se till Oliver!
Kappe, hur stänger man av? Kappe! Precis. Så ni kan börja kasta lite bollar. Kappe, vart stänger vi av? Vart finns det bollar? Vart stänger jag av? Och sen ska vi den som passerar.